Nene ny dag. Och idag är den bästa dagen. Jag ska åka till Macka och Bracka, förstår du, hälsa på. Det blir roligt. Jag ska på slövester. Först måste man äta lite mat. Nu ska vi se om jag kokar ihop några snorblubbor här. Riktigt läskigt gott var det idag. Min lille pappa. Och så ska vi ha lite körvel i näsan. Gott. Och sen ska jag packa min väska. Jag ska ut och flyga. Jag ska flyga till mina kusiner. Macka och Bracka. Jag ska ha finhatten och fulhatten. Och kjolen och rocken. Och spindelhatten. Och allt möjligt. Och sen ska jag ha, måste jag ha, brytte. Min lilla kvasting. Du ska också, oj oj oj, ha det lugnt. Lugna ner. Strax ska vi åka. Nej. Rabarber och raketer. Jag håller på att glömma en sak. Vem ska ta hand om mina hönor nu när jag ska åka bort? Någon måste passa mina hönor, Brutus. Vem ska göra det? Jag vet! Min bästis, sagovisen! Henne kan man lita på! Sagovisen blir hönsvakt! Jag tyckte det lät som häxan. Undrar om hon behöver hjälp med någonting. Bäst att kolla. Som vi måste göra varje dag. Ja. Ett, putsa näbben. Två, borsta tänderna. Tre, vifta fjädrar. Och fyra, spetsa klorna. Spetsa klorna? Men det går ju superbra det här. Ja, det är det. Man packade och klar. Nu är det väg. Nu ska jag åka på snorkrokslov. Det var så kul, häxan. Ja, det är lilla sagofisen. Nu bär det iväg. Adjö! Ha det så bra nu! Thank you.